Men tjena! Hej! Svedak här. Min hatt är ett par glasögon och ett skägg. Så det ser ut precis som att jag inte har någon hatt på mig. Och det tyckte jag var lite kul. Vet du, jag tänkte, tänkte bara göra om mig till en fladderbatt. Och så började det regna. Och sen tänkte jag visa lite vad vi har gjort här sedan sist. Jag har fixat till lite mer på huset sen jag spelade in sist. Jag satt på de här och gjorde... Det är så typiskt att det började regna och det blev natt. Ja, jag hoppas att ni inte blir alldeles för ledsna. Jag kan ju sänka den här så här lite i alla fall. Och burspråken där är fina. Jag satt här också. Hade jag nog inte i förra avsnittet, tror jag inte. Och jag har även gjort en på baksidan här och satt dem där uppe då. Jag tyckte jag blev jättefint. Vår lilla fabrik har fått ett tak. Och så tänkte vi så här att om vi behöver en våning till, då bara bygger vi på denna raden här sen runt om hela. Och så har vi automatiskt golv här. Jag hade tänkt en kupol här, men det blev tyvärr inte så snyggt, så att det struntar vi i. En sak kom jag på, att för tusan, jag skulle ju haft ingången rakt framför. Så att jag hade behövt flytta hela huset ett steg åt vänster, men det orkar jag inte bara. Det är lite dålig planering av mig. Samma med att det skulle vara ett steg kortare också. Vad har hänt inne i fabriken? Inte så mycket. Jag har ju byggt på, eftersom det blev tak nu. Så har jag byggt på här. Jag tänkte ha glas hela vägen först, en glaskupol. Men det blev inte så snyggt. Så vi fick göra lite ett mönster så här istället. Här står då Swedac VD. Så går man in och då är det min sida här. Kommer jag att sätta lite skrivbord och sådant. Vad som finns. Jag vet inte riktigt vad som finns exakt än. Och vi tog bort dörrarna här, för vi tyckte att det är inte så jättestor chans att det kommer monster. Spindlarna kan klättra in, men ja... Vad ska de göra än det här borta? Här har vi en häst som är frigående. Djuren vi hade här bak, de är borta. De har vi flyttat hit nu. Vi har förstorat upp hela området. Det här kommer att försvinna, det vattenpölar var. Vi har förstorat upp hela området och satt då grisar, kor och får och höns här borta. Och lite tree felling. Detta är Skoffords projekt här med lite såna här. Vad han håller på med. Lite sandmufflers har vi här under. Man kan fuska lite. Nu har jag kanske monster så, men här under tänkte vi sätta en dörr så vi kan gå in och nå maskineriet. Och vi ska sätta en liten grej här under så vi kan ta tillvara ägg och sånt här under också. Den här kanske jag byter ut mot en stenmur längre fram. Hela vägen runt, tror jag. Och vi ska ju också bygga en väg ut ner någonstans... Får se vart vi gör. Så att man kan gå till spån. Följa en väg ner dit. Och Skoffords hus han håller på. För fullt. Ska vi inte filma för mycket av. Visserligen har han garanterat lagt ut när han har byggt här. När han har gjort det. Inne i mitt hus då. Hur ser det ut här nu? De här plattorna blev besviken på. För att i förra möbelmodden. Så blev de. Olika. Jag tror inte det finns någon annan. Vi ska se här. Pat. Jo då, den finns också. Underbart, för då gör jag hellre sådana sen. Och då är det en smoothad och en vanlig. Då gör vi det, vi byter ut dem. För att de här... Ja, de blir inte snygga. De var billiga var de i alla fall. Vi ska ha någonstans här. Vi tar dem. Och sen tar vi en sån här. Boink. Och sen är det väl bara en sån och en sån. Och då får vi från Open Blocks får vi då igen. För de stomp här. Hur billiga de än var. De var värdelösa var de. Då ska vi se om det blir... Jag visste jag, nu är jag en papegoja, höll jag på att säga. Jag är en fladdermus. Nu är jag väldigt långt ner på marken och håller på. Så tar vi upp dem och sen kör vi med de här istället. Så borde det bli, för de är lite mer random. De blir inte likadana varje gång. Så här. Då blir de mycket, mycket snyggare. Då kan man liksom göra det lite bredare eller lite smalare, lite hur jag vill. Så. Ja, nej, det blir en jäkla skillnad. Jag måste bara göra det
här. Nej, jag kan låta dem vara så. Men jag tänkte använda till andra saker sen. I alla fall, efter att jag har tuggat in mig lite kött här, så ska vi se hur det ser ut här inne. Och då kan jag väl vara Swedac igen. Så. Det första ni reagerar på kanske det är... Den är viktig. Den är underbar. Jag har inte gjort någonting alls. Jag har satt upp lite bord och stolar här. Eftersom jag byggde denna ett steg för bred så är det inte snyggt att ha det i mitten. För det blir inte riktigt i mitten. Då får jag större bord. Kanske att jag gör det senare. Här är i alla fall min säng. Jag har satt upp krukor i fönstren här med blommor. Jättefint. Och ett litet bed drawer sådär. Jag vet inte riktigt vad här finns för möbler än. Och här nere har jag ingenting än. Men om jag söker på så här. Furniture. Så ser ni att man kan ju göra en dator. Kan man göra. Ganska så dyr. Men jag vill ändå göra den. Man kan göra lampor, taklampor och sådant. Ingenting vi har samlat material till än. Sänglampor. Och lite sådana tänkte jag ha i fönstren bland annat. Man kan göra en ugn och sån här fläkt och lite sådant. Och de kommer jag göra. Och de här är så sugen på att göra, men vi har ingen ull till det än. Jag hör någonting gå omkring. Ja, det är hästen som går där ute. Åh, vad skäms. De här gillar jag faktiskt också. Om jag klipper av massa sånt här från ett träd så kan jag göra lite häckar och buskar och sådant. Vi gör det. Vi testar det. Då får jag hukushipukush. Ja, det är bara då. Varför inte skoffert med mina avsnitt längre undrar ni? Jo, men det är han. Vi spelade precis in till skoffert här. Var min dörr öppen? Så. Vi spelade precis in till skoffert för en stund sedan och sen var han tvungen att dra iväg. Jag behöver bara 1, 2, 3 tror jag det var. För mig att den är som ett V så här. Nej, det var till och med 2 bara. Nej, det är till... Det är till fåren. Hur är den till... Jag behöver en sån också i alla fall. Hur tusan är den till träd och sådan? Är det samma jag använder då? Jag måste kolla, jag kommer ta ihåg. Jag kommer ta mig tusan inte ihåg. Vad pinsamt. Nu ska vi se, vi har ju några sådana låga här. Nu är det natt här, så att jag håller mig borta från Skeletons i alla fall. Här. Så är det en Skeleton där också. Ska se. Ja, det är inte den. Nej, det var ju det jag anade. Vad har han för hatt? Har du någon kul jag vill ha? Nej. Hattar är ju många som tävlar i. På servern har vem som har mest och sådant skoffert. Han har en 10-20 sidor, jag vet inte, minst. Nej, men vad tusan, vad är det den? Jag behöver i alla fall en till fåren. Nej, det, jag hatar när det är något recept som man ändå har gjort relativt ofta. Vad är det? Måste jag kolla. Ah, nice. Men vänta, är det inte något sånt? Nej, det är ju den. Okej, okay, nu kommer jag göra så här. Jag kommer göra så tråkigt att jag slår upp det. jag gjorde rätt. Fel musknapp. Så enkelt var det. Fel förbannade musknapp. Jag visste väl att det var den. Det kunde inte vara någonting annat. Så att då bara plockar vi lite sådant här. Får lite sapling så samtidigt. Har jag allting här. Tuk. Jag inte missa några. Jag vill inte hugga för mycket för att det hade ju varit tråkigt att ha jättefula träd. Det var inte jättesnyggt nu heller, men det fungerar ju. Då ska vi se här. Hur är det? Då är det 6 sådana vi sätter upp. 6 sådana. Och då har vi, tar vi alla här så ska vi se, det blir 4 på varje. Perfekt vad jag hade fått ihop till här. Kan jag liksom, ska vi se, och då blir det typ en häck så här. Ja, inte det allra snyggaste men
jag tycker det funkar i alla fall. Jag är nöjd. Nu har jag inte gjort tillräckligt här. Här ute tänkte jag ha en liten mysställe sen. Där fönstret vill jag inte täcka för där nere. Så, och sen ska jag ju bara precis göra då början här också. Jag får fixa mer sen med det. För då kommer det bli så i alla fall. Mm, jättebra. Jag tänkte vi skulle bygga någon möbel här, men jag vet inte riktigt. De är väldigt enkla att göra. Bordet, elementärt sådant. Stolen, precis likadan fast med rygg. Gardinerna, de är tyvärr 1x1 block bara. Typ en sån, så det kommer en gardin där och en gardin där bara. Så de har vi ingen nytta av. Vad finns det mer? Vad finns det mer? Det borde, om jag söker på typ chair, stol, då har vi bara det om. Oj, vad är detta? Tropicraft har vi ju. Glömde jag bort. Tropicraft då. Här har vi jättemycket. Jag vet inte ens vad detta. Här har vi några slags, de går inte att göra, de hittar man väl då. Här har vi jättemycket bongotrummor. Kan man inte göra dem heller? Okej. Okay. Bambu hade jag velat hitta lite mer. Har vi glömt att odla det här förresten? Ja, det ser man. För att det är ju någonting som jag hade velat ha lite till min trädgård. Ska vi se vad Skoffert kan tycka att de hör hemma. Här har vi bambu. Jag tar alla dem. Jag är så elak att jag gör det. Sen flyger vi ut här. Och sen planterar vi. Jag tror det går bara att plantera. Jag vet inte, vi får se. Kan vi ha så här typ? Kan det vara så att det inte går på den här biomen? Eller måste vi plantera det på typ sand eller någonting? Har vi någon sand så ska vi se. För det hade varit en bra grej att ha faktiskt. För de blir väldigt höga. Det blir jättemycket material på en sån. Varför letar jag där? Jag vet inte. dirt. Ja du. Det här var en. jag är så dålig på. Worked materials. Tools. Vi tänker ju lite olika här när vi sätter upp. Mat är det ju inte. Oh, det är inte där. Mob drops är det ju inte. Vi tänker ju lite olika när vi gör det här. Har han gjort all sand kanske? Kan det vara så? Här var cobblestone i dem. Och vad har kvar i en av dem? Nej. Där har jag gjort tegelstenar, glömde jag. Tack. Då hoppar vi väl ut och gräver lite snabbt. Inte där. Vänta, då kan jag testa. Det räcker ju med att testa här. Ska vi se här nu. Nej, okej. Det gick inte här heller. Då växer de kanske bara naturligt. Jag får slå upp hur vi kan plantera dem. För det är någonting som. Men jag gör det direkt det också. Så här står det att bambu växer vilt. De kan inte planteras eller kultiveras eller någonting. Men om man kör med bone meal så kan man ha tur så att de dyker upp. Och det var synd att de inte går att odla faktiskt. För att de är, alltså det, man kan ju ha det till vad som helst nästan. Här många saker har jag inte vet vad det är. Typ, vad är den till? Sifter. Vad har man den till? Blandare. En liten kniv kan man göra. Chunk o' head. Det är en sån. Nej. Det ser ut som den. Där. Chunk o' head. Ingen aning om vad den är för någonting. Vad är det här? Drink mixer. Alltså nu börjar. Men det är också den. Chunk o' head. Men här är ju riktigt. Riktigt. Nej, flowerpot fungerar inte heller. Jo, här är mycket av de här sakerna kommer jag att pyssla med också. Blågan. Åh, coolt! och då har man olika sådana. Gör man curare? Det är ett gift, men det vet jag inte hur man gör eller om man kanske hittar den. Och då gör darts. Nej, vad coolt! Kokonutgranat. Kokonut. Det var tufft. Då är det bara en kokonut och gunpowder. Det hade jag kunnat göra en sån. Det ska jag testa. De här är jag lite nyfiken på också. Men de ser inte heller ut som jag kan crafta dem.
cocktail. Då har vi en mugg som är lätt att göra. Och sen blandar vi i lite saker i dem. Den här modden är jättekul. Den har jag, vänta, vad står det? Buried treasure. Punch a face. Hahaha. Bambudörr kan man göra istället om man vill variera med det. Encyclopedia Tropico. Vad har man den till? Det blir askul. Här, som ni ser här är jättemycket fish. Oh, fiskenät. Och här flippers och sådant. Så att vi ska ge oss ut i havet längre fram. När vet jag inte. Här är vanlig flowerpot av bambu. Sån kan jag i och för sig testa. Bara för att se hur den blir. Nu har jag ingen blomma på mig, men det har jag en kista precis intill här. Så, bort med den. Åh, vad jag har mycket skit på mig. Plants. Tar vi ju en ja, vi får nu ta en vanilla. För säkerhets skull. Sådan. Hur blir de? Då kan man ju ha en här ute på här typ. Ska se om vi ställer. Eller här är den inte i vägen lika mycket. Så. Okej. Men här du. Det gick inte. Måste jag plantera någonting speciellt i den? Eller varför gjorde jag en sån? Var hittar jag den? Var hittar jag flower potta? Ja. Jag vet inte. Jag kanske måste ha en tropicaft blomma i den. Om jag hittar någon sådan. Bort med den. Då ska jag säga att biomes. Witchery. Tin man. Witchery food plus biomes, tropicraft. Det är bambu shoot bara. Tropicraft. Kokosnöten. Fan, jag kan inte få ut min kokosnöt. Natura food plus. Wolfscott was blown away by a creeper. Aha. Sorry. Jag ska testa att sätta en sån i den, bara för att se. Nej, jag har ingen aning vad vi kan ha den krukan till. Det är kanske bara pryna då. Vad är det mer som vi kan göra? Det är så mycket att utforska. Jag tänkte vi skulle gjort en massa tillsammans här, men så blev jag helt iguanakläder. Vad är detta? Iguana scale. Coolt, jag har inte sett någon iguana, men det är någonting jag vill döda då. Turtle shell. Ja, men vänta, det är de som ser ut som Squirtle och... Det är ju Pikachu också ju. Liknande sak. Sea Urchin. Superrod. Summering. Billy Christiansen Summering. Men här var ju mycket mer. Jo, det var de här. Då var det bomull. Och så finns det väl inte vit. Umbrella. Firestaff. Jag hittar inte de här som jag hade tänkt att göra till. Vad är detta? Clownfish. Bild av en hink bara. Parasol och sånt också. Tiki-tiki torchblock. Varför kan jag inte göra de här? Det är jättejätte. Jag hade ju planerat här. Nej, men nu gör vi fire pit. Går inte heller. Jag får inte upp receptet på den. Ja, jag ska ju få. Vad var detta? Okej, här är ju en solstol. Och då finns inte vanlig vita heller, vilket är den där jag har. Ja, det är jättemycket roligt vi gjorde här i alla fall. Va? Monkeys på. Kan man önska sig någonting med den kanske? Ja, det var ju lite synd det här. Nu ska vi se här. Mod. Nej, det är ju... Ja, detta är ju typ det jag ser till höger då bara. Jaha, så vad ska vi då göra? Vad ska vi då köra? Då var det ju den här vita soffan som kanske är det enda vi kan få ihop till om våra får här har... ja, lite kan klippa i alla fall. Klipp. Oj, där var ju en... Hej! Så är jag. Det var ju rejält jag fick från dem. Kult. 10 stycken. Ja, det var inte nådigt. Vad har du för hatt? Det är när man kollar på hattar då. Så tar vi en liten köttbit här så flyger vi in. Hoink. Soffa. Vit soffa tyvärr. Jag hade velat göra en annan soffa men... Ja, vi får göra den bara för att jag ska ha någonting. Så då slänger vi ut sådant.
Boink. Sen hade jag ju velat ha tvn eller någonting här. Undrar vad det här, varför är det skrivarfärg? Det är ju en skrivare och sådant, men kan man printa ut bilder eller något sånt? Jag vet inte. White fence, det verkar ju bone meal och stä- Åh, vad gulligt. Det måste vi ha. Här kan man skicka paket till folk också, har jag för mig. Så att de får något meddelande när man öppnar dem. Och så är det alla de här, men det behöver järn så in i Fandos. Så det är också någonting vi kommer att köra längre fram. Men jag har en soffa. Så nu ska vi placera ut den. Jag tänkte att mitt tv-rum skulle vara typ i källaren då. Någonstans. Det blir väl kanske här under. Så att om jag då ställer den. Vet jag inte hur bred den är eller så. Men den får vara här. Nej, det blir en fåtölj bara. Jaha, så att om jag gör fler så blir det soffa. Så jag tror att jag ska kunna sätta ihop dem då, hoppas jag. Men det här var inte mycket jag hade här. Vi gör så att vi river den så länge. Rätt skönt, det är kul att man slipper ha, eller inte behöver ha trä till den. Kan jag ha den liksom här bredvid min... Jag ställer den här så länge bara. För den var under facklan. Så. Fackelskalle. Tyvärr går det inte att sitta i de här än, tror jag inte. Så. Nej. Temporarily disabled, vilket är tråkigt. Men jag får se vad jag kommer att göra. Kanske att jag kör ett kök här uppe och sätter ett matrum här. Kanske blir lite bättre. Och sen blir det då gillestuga. Det vill säga vardagsrum och lite sådant här nere i källaren. Jag tror det blir jättebra i alla fall. Jag tror det blir svinigt bra. Vi får se också vad Skoffert hittar på längre fram. Valpskott var kört. Vad håller han på med? Vad håller han på med? Han bara dör hela tiden. Men det var allt för den här uppdateringen på vad vi har pysslat med. När jag har spelat in fler av de här, när jag har varit ensam nu på sistone. Skoffert han är inte hemma. Hallå? Nej, han är inte hemma hos mig heller. Han är iväg nämligen och därför har jag fått spela in ensam. Och sen har jag liksom varit snäll och de få stunderna han har varit ledig så har jag sagt att men du, vi kan ju göra något avsnitt till dig här så att du har lite bättre på din. Sa jag Valpskott eller Skoffert? Om jag sa Skoffert så menar jag om jag sa Valpskott menar jag Skoffert. Åh, skitsamma. Nu ska jag gå och käka för jag börjar bli yr, hör jag. Var det någonting mer? Var det någonting mer? Var det... Nej, det var väl inte mycket mer än så. Vi ska se till att få lite action här så fort vi har fixat lite mer. Vi ska ju ha en väg ner till spån och sådant. Vi har jättemycket planer. Det kommer bli jättekul. Sen får jag väl testa lite mer vilka mods som fungerar och inte fungerar längre fram. Jag kan säga att jag gillar verkligen mitt hus så här långt. Ta ett lugnt. Ta ett hårdrag.